Hej! Jag heter Karin Pettersson och är kulturchef på Aftonbladet som har Skandinaviens största och bästa kultursida. Varje vecka kommer dessutom mitt nyhetsbrev där jag skriver personligt om veckan som gick och gör ett urval ur veckans bästa texter och poddar. Både hos oss på Aftonbladet Kultur och på andra ställen. Nyhetsbrevet kostar ingenting och du får första tjing på inbjudningar till våra event och samtalskvällar om litteratur och idédebatt. Gå in på aftonbladet.se/kulturbrevet och bli prenumerant. Hej då! Så nu är den framskjuten då, deadlinen, eller? Nej, jag har lämnat in. Jag har lämnat in. Och när kommer den ut? 21 september. Spelar vi in nu? I kamaos. Ja. 21 september. När kommer din bok? Den kommer nog lite tidigare, typ början av september. Ja, roligt. Mm. Jag har typ glömt att jag gjort den. Ja. För det var så länge sedan jag lämnade in. Jag liksom helt släppte. Jag lämnade in liksom för en minut sedan. Mm. Hur känns det? Det känns bra. Mm. Det känns bra. Jag har liksom inte hunnit tänka på det. Nej. Ska vi börja så att vi är i... I Malmö. Ja. Absolut. Men... Ska vi börja om? Ja, det kan vi göra. Det kan vi göra. Vi är i Malmö, båda två. Ja. Måsarnas stad. Ja. Det finns en sån tavla av Magritte som jag såg häromdagen. Du vet att han gör såna liksom jätte, typ en jätterealistisk oljemålning på typ en man med kostym. Och så har han ett äpple typ istället för ett huvud. Mm. Men så såg jag att han har gjort en sån med en, jag vet inte om det är en mås. Men det är typ en, liksom en man som är, och sen har han liksom bara en vit fågel så här, precis framför sitt ansikte. Alltså som en sån surrealistisk tavla. Mm. Och då tänker jag, eller då den talade till mig. Det där är att bo i Malmö. Att bara ha en sån mås liksom, så kanske en centimeter från ens ansikte. Det roliga är roligt att den, liksom, den var surrealistisk, men nu är den naturalistisk. Precis. Nu är den bara en helt vanlig... Det är som en dokumentärfoto typ. Från Malmö. Exakt. Magritte. Magrittes dokumentär om Malmö-skildring. Ja, men precis. Den har fått en ny, liksom, den har fått en slags renässans av att börja betyda något helt annat. Verkligen. Ja. Du kom in hit och vi hade på oss exakt samma kläder. Ja. What would Freud say? Jag läst Freud väldigt mycket i sommar. Mm-hmm. Men det är kul för att han håller väldigt mycket på med typ att allt betyder något. Just det. Jag vet inte vad det här betyder. Men det är kanske något. Att vi har en svart, lång kjol och en vit skjorta, båda två. Vad betyder det för dig? Varför tog du på dig det här? Ja, för att vara helt ärlig så är detta en klänning. Okay. Så det är inte exakt likadant. Nej, men det är väldigt, väldigt varmt ute. Mm. Och finns det något skönare än att passa en vit skjorta när det är varmt? Sant. Det är nog det. Ja. Plus att jag tycker det var snyggt. Mm. Hur tänkte du? Jag tänkte att jag tycker det är så fint att vara solbränd och ha svart på sig. Mm. Svart gör sig bäst på sommaren. Mm. Och augusti kanske. Mm. Så jag ville gärna ha den här glansiga kjolen, så här kjolglansigt material. Jag skulle gärna ha svart ovan till. Mm. Men eftersom jag är inte liksom i mitt hem så har jag bara liksom några få kläder att välja på. Så det här var liksom, överdelen var mer nöden. Mm. Och underdelen mer hur jag vill se ut. Mm. Men det är ju klassiskt också. Mm. Så att det kan inte bli fel. Så det gick väl an. Men jag hade önskat att jag hade haft svart skjorta. Okej. Mm. Mm. Jag tycker det är fint att ha så olika material också. Typ. Om man, den här är typ sidan och så kanske det är fint att ha en bomullsskjorta. Eller så. Mm. Typ så här, olika strukturer. Just det. Absolut. Det är fint att ha svart och vitt, tänkte jag på. Ja, det är det. Jag tänkte på så här, drottningens Nobelkläder typ 1990. Det är någonting, ja, man hade liksom en svartvit sak av Nina Ricci. Ja, som är det snyggaste någonsin. Ja, den, så om vi hade haft en så här hemsida hade vi kunnat lägga upp den nu för inspiration. Men exakt. Den är verkligen snygg. Men jag kan göra en sån
där man kan titta först på Marguerite och sen på Nina Ritchie. Nej, men grejen att jag tittade faktiskt på, jag var uppe mitt i natten. Mm. Jag hade en sån konstig grej för jag var sjuk här om veckan. Och då liksom vände jag på mitt dygn. För då kanske man låg och sov på dagen och sen var vaken på natten. Och då tittade jag på typ alla delar av ett program som heter Kungafamiljens juveler. Mm. Alltså det handlar om deras... juveler? Exakt. Mm. Det är bara brett. Där så här, för de har liksom alltid samma typ tiaror och smycken. De har liksom till exempel ett blått safirsätt. Ett garnityr heter ju det när man har både liksom ett halsband och örhängen och kanske en tiara och kanske ett armband och en ring och så här. Då heter det garnityr. Soft. De har med safirer. Men det hade hon i alla fall till den här Nina Ritchie-klänningen. Ah. Alla deras juveler kommer från typ samma kran som är så här att de ärvde det av en slump av typ en släkting till Napoleon som gifte in sig i deras kungahus någon gång på 1800-talet och hon tog med sig alla dem. Mm. Så de har liksom typ, därifrån kommer alla de feta grejerna. De kommer från Frankrike. Ja. Mm. Och det är typ Napoleons hovjuvelerare som har gjort dem. Mm. Ja, nej men... Annars hade det blivit någon sånt asakors. Alltså. Ja, ja. Men vi är tillbaka det. Efter det här sommaruppehållet. Kanske hörs eftersom vi är ute. Vi vet inte hur man poddar längre. Vi tror att det här är en podd. Exakt. Att vi ska prata om drottningens juvelsmycke. Åh, gud. Ja. Nej, men det är trevligt. Men ja, men nu är vi tillbaka. Vi har haft sommarlov. Mm. Men du har jobbat väldigt mycket. På... Ja. Och inte rest någonstans. Och jobbat med din bok. Ja, ja. Precis varje dag. Hur har det varit? Det har varit väldigt speciellt. För mig är det liksom att gå i barndom. Inte för att jag skrev böcker som barn. Men vår familj har liksom aldrig åkt någonstans på sommaren. Och jag är uppvuxen. Alltså min mamma och min pappa bor där vi är nu, min familj. Mm. Så att liksom, jag är liksom i mina hemtrakter. Där jag är i min uppväxtort. Mm. Så att allting är liksom väldigt likt att vara 11. Det är en väldigt speciell känsla. Att vara så här... liksom att jag, också att jag inte har druckit alkohol. För att jag kan inte jobba då. Alltså vissa vill ju så inspirerade på fyllan. Typ som Dylan Thomas kanske. Eller jag vet inte. Jag tror det är väldigt ovanligt. Men... Men inte det liksom en stor, inte det en hel grej att folk blir så här inspirerade? Jo, men jag tror att man blir inspirerad och sen skriver man någonting och sen kollar man på den nästa dag och bara, så är det så fruktansvärt dåligt. Alltså ja, det är min erfarenhet att man inte kan få bra idéer och så på fyllan. Ja. Alltså, men jag vet att jag gjort när jag var yngre så typ så här, skrivit ner idéer på fyllan, kanske ett anteckningsblock. Ja, du hör det. Ja, och sen, nästa dag har jag min förmåga att stava. Alltså jag kan liksom verkligen inte... jag blir som dement på fyllan. Alltså på en glad dement. Alltså det är inget negativt alls. Men jag har svårt att typ, jobba samtidigt. Ja. Så därför har inte jag druckit någonting på hela sommaren. Förutom en gång när du och din familj alltså, just det. Var hemma hos mig. Det var jättekul. Exakt, jag skulle precis säga det. Ja. Att när jag träffade dig, exakt. Då, just det var så kul, för då kunde vi dricka vin. Ja, men det påminner mig om att vara ett barn liksom. Och att inte liksom, få några intryck och inte resa någonstans. Det var väldigt kul att komma hit till Malmö central. Och jag läste en jätteintressant, jag vet inte, men det var så jätteintressant, men för mig var det, men alltså, jag råkade bara läsa den här tidskriften Paris Review of Books. Mm. Och då var Toni Morrison intervjuad där. Och då berättade hon att hon gjorde så att först skrev hon på papper. Det här var då säkert på 70-talet eller 80-talet. Det var hemskt man står. Och... när hon skrivit på papper en gång, då började hon type it out, alltså på en skrivmaskin. Mm-hmm. Och hon hade två små barn, och hon, därför skapade hon en rytm som var att innan de vaknade varje morgon så gick hon upp och skrev om vad hon skrivit dagen innan. Och om hon inte hade kommit, alltså först, antingen var hon det stadiet hon skrev på pappret, alltså själva den här massan liksom. Mm. Det här blocket av liksom skapat material kan man säga. Och sen när det blocket var klart så började hon med det här the revision process, som var att gå igenom vad hon skrivit, och sen så skrev hon om det, och sen så skrev hon om det, och sen så skrev hon om det, och kanske skrev hon om det kanske 40 gånger. Så, och sen så var det så intressant, jag tror att jag har rätt dåligt självförtroende. Jag vet inte ens om
Alltså jag kan inte ens börja tänka på omdömen om det är bra eller dåligt det jag gör. För att jag måste sluta direkt. Men om jag tänker, tänker jag direkt att det är dåligt. Mm. Därför är det så skönt att bara få en slags spegling. Att det finns att göra så. Och hon var också lärare, professor på ett Ivy League-universitet. Och då hade hon var professor i creative writing. Och då hade hon en kurs i revision. Som är då, alltså det är en hel teknik tydligen. Att man liksom... Man liksom skriver om vad man har skrivit och skriver om vad man har skrivit tills man kommer till texten. Mm. Och sen så... Och så jag, det är det jag har gjort på sommaren. Och jag har gjort också en väldigt så här, likt henne. För jag har också två små barn. Och som vaknar... Bästa fall vaknar om 8. Då går jag upp 10... Alltså då går jag upp 5 så skriver jag dit. Mellan 5 och 8. Och sen så dricker jag citronte varje dag. Det är jättegott tips. Vatten och citron bara. Och sen så... mina barn vaknar. Då äter vi frukost. Och sen åker vi till stranden. Och då fortsätter på stranden och jobba. Ta ett morgondopp. Och sen så... Men hur jobbar du på stranden? Jag har min mobil. Okej. Okay. Jag har nästan skrivit hela den här processen är liksom i mina anteckningar. För att jag har en pdf jag laddat ner i min books. iBooks-app, alltså den som kommer med iPhonen. Mm. Och sen så kopierar jag texten. Och sen så under det skriver jag om den i anteckningar. Och så. Så gör jag det på stranden. Åker hem och äter lunch. Sen kan inte jag skriva på eftermiddagen. Nej. Och sen kan jag liksom inte skriva nästan någonting mer. Det är ju exakt det här, tror jag, man vill höra människor podda om. Vänta, får jag bara gå och hämta lite mer kaffe? Ja, visst. Vad gott det var. Vill du ha mer? Men du kan bara fylla på om du inte bränner det. Mm. Det känns som vi är klara. Ja, verkligen. Tack för idag. Det är intressant med Toni Morrison att hon började som redaktör. Alltså hon var en förläggare. Men det kanske du pratat om någon gång, det vet jag inte. Nej, men därför liksom blir det som att hon... Alltså det är som att en redaktör som skriver texter. Just det. Jag tror, precis, jag kan verkligen tänka mig det. Men hur, alltså man ändrar inte innehållet. Jo, för varje mening blir viktig. Det sa en annan författare som jag avskyr, som heter Donna Tartt. Hon pratar om pebbles, typ så här, put pebbles in a line. Mm-hmm. Men det, även om hon... är ensam ansvarig för den här fruktansvärda trenden Dark Academia, så tycker jag att det var en bra liknelse att man håller på med sina sådana små... Alltså först, alla meningar måste bli klara. Och det är ju så många meningar i en bok. Och så håller man på så med varje mening. Ja, det är helt sinnessjukt. Jag vet, men det är så underbart. Det är som att hålla på att tvätta små... Ja, men alltså, för jag tycker liksom det jobbiga eller det mest ångestfyllda tycker jag är... liksom det här första så här, komma på arbetet. Ja. För det där är det mycket mer on the line. Så här, är där kanske man ska vara full. Ja. Och släppa hämningarna. Ja. Alltså inte jag, men folk som kan vara det. Liksom. Mm. Så man inte stoppar sig. Fast där. Det är så jävla svårt att komma på en bra idé. Mm. Det är det som är svårt av allt. På något sätt. Eller jag menar, det är ju där. Mm. Men vad skulle du säga? Nej, men exakt. Men typ att, det är så här, att bara komma på idén. Mm. Vad ska jag göra? Mm. Där tycker jag att man har mest tvivel. Liksom, är detta idén jag ska göra? Eller, liksom, eller så här, jag vet inte. Skitsamma. Men på något sätt så kan jag tycka att det är ganska skönt. Liksom när ju färre beslut man måste fatta, ju mer liksom, avslappnande är själva arbetet. Mm. Typ när många beslut redan är fattade. Mm. När någonting är nästan klart. Mm. Då kan det vara ganska så här, vilsamt arbete. Mm. Att då är det mer så här, för mig är ju den processen väldigt mycket till exempel att rita teckningarna. Typ när manuset är klart. Mm. Det låter liknande tycker jag. Ja, precis. Fast, exakt. Men jag kommer ihåg när jag skrev mer skönlitterärt. Mm. Då höll jag på väldigt, väldigt mycket att skriva om det där som du beskriver. Mm. Men jag upplevde att jag liksom, eller vänta, jag bara liksom hackade sönder allting. Mm. Och gjorde det liksom... tappade liksom, det tappade jag tappade liksom sugen och sådär liksom. Mm. Så jag tror att jag jobbar liksom, det kan verkligen dö det man håller på med. Precis, exakt. Det är jättehemskt. Så att det bara blev så här. Men det pratade hon om att jag liksom gjorde om och det kom alla till en punkt som var så här, det är inte färdigt, när är det färdigt, vad är det för något? Alltså det tog så fruktansvärt lång tid allting och det fanns liksom inga, jag hade liksom då gjorde du något som Toni Morrison kallar fret. Mm-hmm. You shouldn't fret.
Jag bara, vad fan betyder det ordet? Ja. Vet du vad det betyder? Nej, hur ska fan, F-R-E-T. Jag googlade det då, alltså redan glömt. Jag trodde att du sa threat. Nej. Be constantly or visibly anxious. She fretted about the cost of groceries. Liksom att man är så... Att man ja. Frettar med sitt material. Att man bara, i det, håller på. Det blir inte bra, det blir inte nej, bra. Nej. Då säger hon att då är det inte bra. Okay. Så so you shouldn't fret. Alltså F-R-E-T. Ja. Så jag bara, okej. För då är det dött. Mm. Så om det är dött, så då kanske det var dött. Mm. Men så kanske man får liksom vänta tills man hittar någonting som inte är dött. Jag tycker, det känner jag igen mig i, att man liksom, om man fastnar för länge på en text, så är liksom texten... Man kan liksom inte rädda, man kan liksom inte göra livet lik. Liksom. Så känner jag när jag skriver. Och det är bara slänga. Mm. Det är jättestor del ju. Ja. Just det, för jag tror inte att jag hade en tillräckligt stor liksom, intuitiv självsäkerhet från början. Det är så att svårt. Ta det som var det bästa. Ja. För det är hela min grej nu för tiden. Ja. Att ha liksom en att jobba intuitivt med liksom en intuitiv kompass som man måste lägga all tillit till. Liksom. Och den liksom måste, den visar, och då tar jag det direkt utan att tänka efter med en annan mer så här intellektuellt överjag. Det får man släppa, man får liksom inte tänka. Utan man får bara liksom lita på den här liksom konstiga, liksom som inte är riktigt... jag kan inte liksom typ förklara varför jag ska göra det, eller varför just det här är en bra idé. Eller du vet, så här. Det är därför jag ibland kan känna så här, för ibland får man ju så här frågor från konstfack, eller jag får det ibland så här, att vara sån här... vad heter det? Alltså när lärare? När någon ska handledare, sluta arbeta. Handledare kanske? Nej, det heter typ, det heter något speciellt. Examinator eller sån... det heter ett annat ord. Men jo, det heter så här, det är sånt som... Opponent heter det, exakt, precis. Men då tycker jag att det är så konstigt, för de blir alltid tillsagda, ofta på universitet med konstnärliga utbildningar, att de också ska liksom... typ motivera sitt val av projekt, de ska motivera med text, de ska beskriva varför, alltså de kopplar på ett överjag där, där jag aldrig, min erfarenhet är att det, alltså de valen är aldrig medvetet styrda på det sättet i det skedet. Jag kan aldrig förklara så här, efterhand kan man typ hitta på en berättelse om varför skrev jag detta, men verkligen. Där och då är det bara så är det på ett mycket mer omedvetet plan. Ja. Fan vad intressant. Men om man har så här stor textmassa så kan man stöta på såna döda partier som man inte ser är döda först. Så att jag har liksom verkligen hållit på och stångat mig. Men nu har jag verkligen... jag slänger väldigt mycket också. Och det är... Och då efteråt är det så här, hur kunde jag inte förstå det här innan? Aha! Nu fattar jag, det saknade energi. Det är liksom helt dött, jag känner ingenting. Alltså man måste bara gå på en jättekonstig flummig känsla, men det är också svårt att vara sin egen auktoritet i så här vad som är... Kan det inte vara liksom dagsform, typ så här, idag tyckte jag att det var dåligt och sen imorgon tyckte jag att det var bra? Eller det händer jo. Inte? Jo, men om man tycker det är dåligt 5 dagar så är det väl dåligt. Okay. Liksom. Fast senast idag så slängde jag ett tråkigt kapitel om att det var tråkigt att komma hem från Chile, typ, ska dog. Jag bara, varför står det här? Det här är dött, det måste bort. Alltså i boken står det. Okej. Mm. Nu ska jag säga, fan, jag tycker det är lite spännande att läsa ett kapitel om att det var tråkigt att komma hem från Chile. Kapitlet heter det var tråkigt att komma hem från Chile. Det låter kul. Man förstår om det är lägsta nivå. Nej, men ja, då förstår jag. Det är en jävligt bra bok. Jag är så ringrostig att podda. Men nu så bara så berättar jag en sak jag har tänkt på. Sparka igång det bara. Ja, precis. Nu berättar jag en sak som jag har tänkt på. Mm. Jag tänkte prata lite om... det går att hänga upp lite på en sak som hände innan sommaren. Som var den här grejen som är att Roe v. Wade blev overthrown i USA. Så därför har alltså att... rätten till abort var liksom grundlagsskyddad i USA. Mm. Men sen så bestämdes det att liksom varje delstat kan själv bestämma istället. Mm. Vilket gör att en delstat kan bestämma då att inte... att liksom inte, här kan man inte göra abort. Liksom. Just det. Och tvärtom, någon kan ju bestämma något annat också. Men
det folk tror, eller det som kommer hända är väl då att väldigt stora grupper kvinnor i USA kommer förlora möjligheten att kunna göra abort. Mm. Mm. De har väl infört det i vissa delstater redan? Säkert. Nästa reportage om stängda kliniker. Hur de är brottslingar. De, liksom, i en bara given sekund så gjorde de illegal verksamhet. Typ, så här, en gullig barnmorska. Typ, criminal. Ja, precis. Det är kul. Ja, men precis. Det har liksom kommit sådana typ berättelser, tror jag, nu. Mm. Redan med så här fall och av så här liksom våldtagna 11-åringar och bla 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 som får göra bort. Men i alla fall, det här fick mig att ta tillfället i akt och prata om en spaning som jag har tänkt på, eller liksom, som jag har tänkt på mer och mer, men som jag verkligen bara så här, framstår som så här klart och tydligt för mig, för att liksom alltid när man läser om historia, alltid när man läser om kvinnohistoria, att jag läser många sådana böcker som handlar om så här, liksom, varför har det varit ett patriarkat alltid? Mm. Varför inte nu? Liksom så här, för det är ju så typ att alla kända samhällen i hela historien, alla fall sedan jordbruksrevolutionen, har liksom varit patriarkat, och på det sättet att män har liksom haft all politisk makt, all ekonomisk makt, all rörelsefrihet, tillgång till utbildning, allting sådär. Och så liksom, känns det som att det finns ett sånt ibland attempt att göra någon slags historierevisionism, när jag skämtar bara. Nej, men typ lite så här check historieskrivning som är så att plocka upp att det visst har funnits kvinnor. Liksom. Det finns ju lite den här trenden som vi har pratat om, de här liksom barnböckerna som handlar om rebellkvinnor och sådär, som har liksom varit utanför sin... liksom, som inte visat vägen. Precis, exakt. Godnattsaga för rebelltjejer. Mm. Men då kanske man tar upp så här Kleopatra eller Elisabeth den första eller någon sån. Men, för det finns liksom sådana kanske då väldigt enstaka exempel på att kvinnor har kunnat ha sådana roller. Men det är då liksom jätte... Det är väldigt, väldigt mycket undantag. Till exempel Elisabeth den första. Jag tänkte, för jag läste också om det när hon var då... Hon var ju drottning i England och regerade i 45 år... På 1500-talet, andra halvan av 1500-talet. Är det hon som hade såna här kragar som var liksom så här... Säkert. Frasiga och gick upp. De var väldigt otroliga. Det heter så här den elisabetanska eran när hon var. För att hon var så himla länge. Hon lyckades ju typ... Hon var liksom barn till Henrik den åttonde. Alltså han som mördade alla sina fruar. Och hon hade typ blivit förskjuten. Men hon lyckades på något konstigt maktspel. Att till slut så var hon typ den enda arvingen av någon anledning. Liksom. Och hon gifte sig aldrig. Typ helt medvetet. Så liksom... För att kunna vara regent. För annars hade hon väl fått liksom ge sin då, krona till sin son eller sin kille. Eller sådär. Men hon kallades för så här, The Virgin Queen. Hon odlade en sån grej att hon var oskuld och helt ren. Och sen var hon en sån konstig mega liksom, politiker på den här tiden. Jätte konstigt. Och styrde hela, liksom, liksom hela det jävla imperiet. Och, jättesjukt. Men liksom... Så hon är till exempel ett exempel på någon som var i en sån position som var jätte ovanligt på den här tiden. Men liksom när kvinnor, någon enstaka har kommit till en sån position, så har det har liksom inte färgat av sig på resten av samhället. Alltså så här, jag läste om under hennes regeringstid så var alla parlamentsledamöter var män, alla borgmästare var män, alla officerare i flottan och armén var män, alla biskopar var män, alla ärkebiskopar, alla lärare och studenter vid universitetet var män, nästan alla författare var män, läkare var män, arkitekter, alla diktare, alla filosofer, alla konstnärer, alla musiker, alla forskare var män under hela den här epoken. Så att hon gjorde inget för sitt kön, skönt att nej men nej men hon var en queen boss. Men det verkar inte ha lett till att någon har trott att okej, men då kanske kvinnor kan vara i parlamentet eller något sånt där. Nej. Lite, det har inte lett till någon annan liksom. Och vad så, ledde det till då? Eller liksom, ledde väl bara till att var hon det bara var typ en queen? Det var liksom bara som att det var ett härligt undantag och sen så var allt som vanligt liksom. Jag antar det. Typ, att de... Det känns också på den tiden att man såg så jävla mycket med blod. Alltså hade så här blodsmystik. Liksom, antagligen då att det att hon kom från den kungafamiljen gjorde henne till en annan sort som inte gick att reflektera på någon annan vanlig människa. Lite som Katarina den Stora kanske. Ja, hon var ju också ett sånt exempel. Och det finns ju fler, typ Kleopatra och liksom lite sådana. Men... det betyder inte att liksom andra kvinnor i Egypten så här, hade det bra. Fy
fick rösta. Nej, precis, exakt. Hur som helst. Men liksom, varför har det varit så överallt, alltid? Och varför är det inte så nu? Liksom. Nej. Sen kanske 1970. Nej. Nej, och det är det som det här begs the question. Liksom, varför det är så. Men det är ju, alltså det är bara det att jag bara tycker det är så fruktansvärt underskattat, den saken i historien som historisk motor, med preventivmedel och abort. För det är liksom den, alltså det är typ det sätt som typ en kvinnofråga eller en sidofråga eller någonting sånt, men egentligen är det typ navet till så här hela vår typ så här kulturella utveckling, hela, alltså det är så här typ fram tills fri abort, så fanns det två grupper i samhället. En grupp var män och de gjorde allt, och som vi pratade med politiskt, ekonomiskt, allting makt. Och sen så fanns en annan grupp som var kvinnor som bara var i en helt annan sfär. Och liksom, den stora grejen när man läser historia, så här, kvinnohistoria och sånt, det som jag tycker borde stå i sådana här böcker som är riktade till kvinnor eller till flickor och så, är liksom att den absolut största grejen som är skillnaden från då och nu, är att då var liksom män och kvinnor alltid uppdelade i två olika kategorier. Där det, liksom, där det inte fanns några skott, alltså så här, vattentäta skott mellan två grupper. Och varför var det det? Det var ju typ så här, och män går till så här är det också, typ om man har varit i så här traditionella kulturer där det fortfarande är så, så är det typ så här, kvinnor går till floden klockan 7, i så fall går män till floden klockan 12. Typ så här, går kvinnor till liksom källan klockan liksom, och så, det är inte samma överallt, men det är alltid samma, man lever i så här separata sfärer helt och hållet. Liksom alla kvinnor är en kvinnovärld, de gör vissa saker, om de gör vissa arbetsuppgifter så gör männen andra arbetsuppgifter. Det är inte så här ett barn som föds får välja om den vill så här, jobba i köksträdgården eller jobba på fältet. Och den är, så här, är du kille så jobbar du på fältet, är du kvinna så jobbar du i köksträdgården. Och sen kan det vara typ olika. I någon kultur kanske det är så här, kvinnorna tar hand om fåren, en annan är det männen som tar hand om fåren. Men det är aldrig en blandad, man är aldrig på samma ställe. Nej. Så här, och varför är man aldrig på samma ställe? Jo, det är för att kvinnor kan bli för smällen. Ja. Så här, och det är bara därför. Alltså det är liksom så här, det är en så stor historisk motor så att klockorna stannar. Typ så här. Det är liksom så här, that's it. Typ så här. För det är typ så här, okej. Och sen är det också så att kvinnor liksom då hålls för att det är enklare, alltså en man... Det är den stora biologiska skillnaden mellan kvinnor och män är ju att män kan få hur många barn som helst. En man kan ju få 1000 barn. Liksom. Mm. Och en kvinna kan få mycket färre barn. Mm. Och liksom bär barnen då. Och därför så håller man liksom kvinnor typ inlåsta. Eller kvinnor är mycket mer... Alltså, det är bättre också för kvinnor. För det är också det här har ju varit liksom ett... det är inte ett kvinnoförtryck egentligen, upplever inte jag. Det är mer så bara en... Det är typ en så här måste vi sköta det. Mm. För hur skulle vi göra det annars? En realitet. Det är en realitet. Det är så här, för att bebisar ska överleva så måste den som tar hand om den kunna ha så här mat och tak över huvudet. Det är så här, det går inte att typ utforska sin sexualitet i ett sånt samhälle. Alltså för att men där det inte finns preventivmedel och abort. Det finns inte en enda kvinna som har velat utforska sin sexualitet. Eller förstår du vad jag menar? De har kanske velat det, men det har liksom varit en helt sinnessjuk tanke. Utan då är det ju så här, det bästa är att kanske vara i... Nej, men du måste vara liksom döttrar. Det bästa för döttrar är liksom att de kanske är... Kvinnor kan inte vara handelsresande. Kvinnor kan inte vara sjömän. Kvinnor kan inte vara i armén. Alltså, kvinnor och män kan inte vara blandade i armén. Liksom, varför har det inte funnits kvinnliga krigare i samma utsträckning? Nej, men kvinnor och män kan inte vara tillsammans på ett fält. För kvinnorna blir gravida och det kommer att fucka upp totalt. Det är inte för att kvinnor så här, skulle vara... Liksom, inherent till exempel sämre på att strida så här. Det är klart att vi kvinnor har mindre, men det finns ju många saker kvinnor kan göra på ett slagfält, men inte liksom så här. Men jag menar, för jag tycker det är jävligt intressant för att faktiskt i snart ska jag sluta med den konstiga långa nörddiskussionen. Men jag läste om till exempel i andra världskriget så var ju Sovjet hade en stor andel kvinnliga personer i sin armé. Jättemånga kvinnliga piloter. Jättemånga kvinnor. Det var den enda av liksom de allierade och tyskarna där kvinnor var med som stridande hela tiden. Och en grej är ju att Sovjetunionen var det första landet som
införde fri abort. Mm. De gjorde det direkt efter revolutionen, för de hade det som en idé. Och när du har abort och preventivmedel, sen förbjöd de det igen, ungefär i den vevan. Men de hade i alla fall en kultur, och liksom, när man har en sån kultur, då kan kvinnor vara stridspiloter bredvid män som är stridspiloter. Så här, alltså, för de kan använda preventivmedel, de kan göra abort om de skulle råka bli gravida. Men har du inte det, då kan inte kvinnor och män vara på samma ställe. Punkt. Mm. Så. Och då kan inte kvinnor vara, alltså det är så här, och det ligger i allas intresse att kvinnor och män inte är på samma plats. Det ligger i kvinnors intresse också. Mm. Så typ så här, för de kan inte försättas i en sån situation. Så det är liksom det, och då när man delar upp det, då blir det så att männen typ monopoliserar alla de här platserna. Mm. Men och en annan sak som naturligtvis inte bara det att man delar upp, men sen också att i den här kvinnosfären där kvinnorna är då och de håller på med, där har ju de egna så här maktspel, konstnärlig verksamhet, intrig, alltså men allting där, de kanske håller på och väver, liksom stickar, skapar grejer, uppfostrar barnen, håller på med allting så där liksom, och har egna så här maktspel och bla bla bla, hitan och ditan liksom. Och säkert en det är ju liksom en lika liksom viktig värld så här, som mäns värld. Men den världen blir liksom väldigt, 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 väldigt sinkad av att de hela tiden är på smällen och hela tiden föder barn. Mm. Liksom, jag läste så här, Anna Axfors bok nu, den här En dag i öknen, som är jätte, jättebra. Jag rekommenderar varmt. Mm. Mm. Hon har skrivit en bok som handlar om att få barn och liksom hur det känns och upplevelser kring moderskap, liksom. Graviditet, förlossning, moderskap och sådär. Och då skriver hon på något ställe så här, varför inte detta ett större ämne i historien? För att det är så, eller liksom i litteraturhistorien. För det är ett enormt ämne såklart, att vara gravid, att föda. Vad är sjukare? Vad är mer? Nej, jag vet. Liksom, jag menar, det är ju helt sinnessjukt. Och så jävla liksom obeskrivet, liksom historiskt sett. Ja. Och det är ju för att de som har, men liksom, jag menar, den förklaringen till det är ju så här, de som har kunnat skriva har inte fått barn. Ja. Och de som har skrivit, alltså, eller förstår du vad jag menar, de som har fått barn har inte kunnat skriva. Visst. Alltså typ. Visst. Liksom, så där har du liksom två helt uteslutande kategorier. Jag läste så här att Bach, alltså Johann Sebastian Bach, nu aktuell på en acne-tröja. Han är aktuellare än någonsin. Ja. Därför att han är på en tröja i Acnes nya kollektion. Men grejen att varför är inte hans fru på en tröja? Varför inte Anna Magdalena Bach på en tröja? Därför att hon var nämligen också en, hon var så här hovsångerska och hon skrev ut en landspartiet och hon var jätteriktig. Vet du hur många barn hon hade? Nej. Hon födde själv 13 barn. Och redan innan hade Bach med sig 4 barn från ett tidigare äktenskap. Så de hade 20 barn. Alltså de hade 20. Det är så sjukt. Bara så här. Jag skulle vilja ha den t-shirten med Anna Magdalena och hennes 20 barn. Nej, men det sjuka också. Och 7 av de barnen dog innan de... Det sjuka var hon hann ju också komponera. Ja, hon gjorde ju det också. Det finns stycken som hon har gjort. Hon nej, men liksom att 7 barn dog innan de blev 10. Ja. Så att hon födde barn 24-7 och... Liksom, men att de barnen... och för att inte bara tala om... För jag bara kom på... Alltså det här var vad jag kom på from the top of my head. Och det finns så fruktansvärt många fler. Men alla kvinnor... Alltså typ så här, Mary Wollstonecraft, som var den första som skrev så här, idén om att kvinnor skulle också få utbildning och så. Hon skrev på 1700-talet. A Vindication for the Rights of Women. Hon dog i barnsäng. Hon, den här Emily de Châtelet, som var så här, ihop med Voltaire, hon har kallats så här, den första så här, naturvetenskapliga forskaren. Hon översatte Newton, hon var så här, naturvetenskaplig forskare då, liksom. Och hon dog i barnsäng när hon var 44, som jag. Hon hade massa så här älskare, och hennes sista älskare var typ en poet. Och då märkte hon att hon blev på smällen, och var hon så här, jag är för gammal för att få barn, för jag är 44. Jag tycker det här är så sjukt, för att man känner igen sig själv. Alltså typ så här bara, okej, men fan, så, på något sjukt sätt blir hon ändå på smällen. Och då vet hon att hon ska dö. Så hon skriver alla sina sista, försöker desperat så här, skriva ut, för att hon är så här, helt övertygad. Men så här, det här tar ju livet av mig, liksom, såklart. Ja. Liksom. Och så skriver hon typ så, försöker samla ihop sina sista sådana forskning, typ så här desperat, och klockan tickar ner, och sen bara dör hon såklart när hon föder barnet, liksom. Ja, dramatiskt. Jättedramatiskt. Och får inte tala om, vad heter det, som vi har pratat om innan, pratade vi om att hon som skrev Jane Eyre, Charlotte Bronte, dog också i barnsäng, också när hon var så här äldre. Mm. För jag tror Mary Wollstonecraft också var liksom äldre när hon fick barn, hon kanske var 38 eller sånt där. Mm.
Men för på den tiden, eftersom de inte hade preventivmedel, så kunde de, det var jättevanligt också att föda barn om man var så gammal, liksom gammal enligt, så det var jättevanligt att göra det, men det var jättefarligt då, bla bla. Alltså jag bara menar att tänk, varför har vi liksom blivit av med Mary Wollstonecraft, Emily Dechatelier och liksom Charlotte Bronte, bara för att nämna liksom typ de tre första jag tänker på som bara är så här, vilka viktiga kvinnor som har funnits i historien. Alla de strök med på det sättet. Ja. Och Bach, att Anna Magdalena inte dog var ju helt sjukt att hon lyckades överleva allt detta. Men jag menar att, vad fan, hon hade inte tid att göra någonting såklart. Liksom. Men det är inte bara det att man inte har tid att göra någonting, att man inte har tid att skriva. För, just det, för de som har kunnat skriva, de som är med i de här rebelltjejer, det är ju ofta alltså, nunnor. Mm. För där har du haft ibland, i vissa tider, i vissa epoker, under vissa omständigheter, så har liksom nunnor fått typ skriva och forska. Men det är också jävligt ovanligt, för ofta har de också blivit tillsagda att de inte får det. Men det finns typ så här, i Tyskland, i liksom medeltid, så finns det flera stycken. Det finns de här Hildegard av Bingen, och sen finns det en som heter Roswitha av Ganderheim, som är typ den första dramatikern. Hon skrev så här, dramatik. Ja. En som heter Herrad av Landsberg, som skrev hon var liksom naturvetenskapsforskare. Ja, men det är något offer, för det är ändå så att det de väljer bort är den levda erfarenheten. Alltså till exempel det intressanta med en förlossning och sådana saker. Men fan vad, Hela Birgitta skrev ju om, faktiskt, hon skrev om förlossning och barnafödande, för hon fick ju skitmånga barn, men de, hon började skriva sen när hon blev, för det kunde ju vissa göra också, att de liksom, hon blev ju så här andligt, liksom fick ju sina visioner och så. Men det kommer jag ihåg att vi läste när jag läste litteraturvetenskap, att hon skrev så här en text som handlade om när Jesus föddes, och så fick vi typ jämföra den texten med män som skrev om den händelsen, och att hon skrev den mycket mer så här liksom, alltså där har vi faktiskt ett exempel på en kvinna som har skrivit om förlossning och barnafödande. För hon skrev liksom i en religiös kontext om hur det var när Jesus föddes, och hon skriver det som en mamma som kanske själv har fött sex barn, och liksom hon skriver det på ett mer, mycket mer sen, vad ska man säga, realistiskt sätt än de här jättekonstiga männen som bara skrivit om att det kom ett ljus och det uppenbarade sig en bebis och typ sådär. Ja. Lite blod också. Men i alla fall. Nej, men jag bara menar att det är inte bara det att de här kvinnorna var tvungna, eller liksom att, eller inte tvungna, utan så här, de har levt i en helt separat värld. Där har varit världen av reproduktion. Visst. Och de andra har varit i en annan värld, där reproduktionen inte har varit, tagit någon plats. På det sättet som att den har varit totala centrumet liksom, för, i kvinnors värld. Och det har gjort att kvinnor inte har kunnat, alltså så här, just att man för allas skull, inte heller för så här, jag tror inte heller, för det är inte heller så av sexistiska idéer och sånt, tror det eller ej, jag tror liksom inte heller att det är inte drivkraften i det, utan drivkraften är att man måste ha ett samhälle, sen kommer de sexistiska idéerna liksom efteråt. Jo, men jag typ tänker här, på en sak när du pratar, alltså jag fattar vad du menar att det inte är sexistisk idé, men det som gör det, alltså i och med att du har rätt, det är ju rätt det du säger, det är en realitet, eller nästan materialistisk liksom, vad ska man säga? Det är en materialistisk faktor, ja, men som jag tycker är konstigt att man inte prata mer om. För att man pratar väldigt mycket om det alltså idéerna hela tiden. Men, bara så här, men det finns liksom en sånt grundläggande så här materiellt förhållande som är ganska förbesett. Och, förlåt. Nej, men det jag skulle säga var att motsatsen till kanske det du skulle säga. Nej, men att då är det ju ännu mer, vad ska man säga, efterfrågat med moral eller filosofi eller liksom någonting, för det är ju så, okej, det här är realiteten, men i och med att vad finns då tankarna om ett samhälle, då får man ju liksom ha juridiken som är, för nu är det ju så himla konstigt att så här, män äger ju all egendom, alltså all mark, all jord, män äger liksom jorden, och så liksom, men att man är, om man ska ha det så att kvinnor ska vara där, då får man liksom ha en slags rättvis, alltså jag tycker det är konstigt, det du säger är konstigt, men jag tycker nästan ännu konstigare att det inte finns en mer upparbetad, raffinerad moral som handlar om att dela upp världen rättvist. För, att liksom, det är, för det andra kan man inte göra något åt på grund av det materiella. Alltså det andra är ju som det är. Men de där kvinnorna, varför kan inte de få äga sin
sitt hem liksom, under tiden. Ja, det sånt skulle man, tycker jag, ändå är en sexistisk agenda. Absolut, men jag har också haft mycket sådana, till exempel så här, religion. Varför har religion varit så jävla liksom, antisex till exempel hela tiden? Och liksom att kvinnor... Mm. Jag tar liksom jättemycket att det är liksom, det börjar med... Att det är praktiska skäl. Ja, det är praktiska skäl. Och typ äktenskap, det är så här, okej, okay, det är för att det ska vara så här. Men jag menar, min stora poäng, den stora grejen jag ville komma fram till var ju så här att för oss som kvinnor så är abort och preventivmedel, that is it. Det är det som är grejen. Det är det som är, det är det som gör oss till det som gör att kvinnor och män blir samma sak istället för att vi är två olika kategorier. Det är det som gör oss till exakt samma, så här, så därför, alltså jag bara menar att så här, men det menar jag också, underskatta den moralen eller den liksom juridiken, ja, eller, så här, precis, exakt, som är rättvis. Exakt. Eller menar, därför är rätten till abort och preventivmedel den absolut by no, alltså på, liksom på alla plan absolut viktigaste frågan, inte bara kvinnofråga. Det är ju en, alltså det är en global fråga, för det handlar om att hålla hel, alltså halv IQ-reserven i en annan sfär, ja, där de inte deltar, eller att de är med i samhällsutvecklingen och skriver och forskar och så. Liksom det handlar om det, att antingen håller man alla dem i liksom en annan, så här, så att jag bara menar att det är så här, för jag tycker liksom att, jag vet inte, alltså just när man liksom så här, typ, på något sätt så här, tittar på historien och inser den aspektens historiska liksom, dignitet, eller hur den typ så här har konstruerat så jävla mycket. Den bara den materiella saken. Och sen att man uppfann preventivmedlet, hur det ändrade så här, typ totalt total game changer på massa olika sätt, och helt så här, massa saker har hänt på grund av det som man inte liksom kan... Men jag menar, den saken som händer är att män och kvinnor blir samma och kan vara på samma plats. Det är liksom, that's it. Alltså det är så här, och det är jävligt så här, ja, det är bara det, alltså det här vet ju alla redan. Så på ett sätt är det så att totala självklarheter, så här, det är en jätteviktig sak att vi har aborträtt. Ja, ja. Men ibland så tycker jag att man bara så här, man tänker efter hur viktigt det är, så kan man liksom aldrig tänka, man kan typ inte... överskattar det liksom. Nej. För det är allt för oss. För oss av det andra könet så är det allt. Verkligen. Det är vår liksom... Annars är vi helt fakt. Som vår lilla kategori. Biologiska kategori. Ja, eller så här, det som är... det som återstår om man tar bort den är bara... ett, vad ska man säga, en slags darwinistisk ekonomisk situation där typ rika människor kanske skulle kunna skriva och ägna sig åt produktivt arbete och lämna bort barnen, men liksom man kommer ju bli ett stort tapp. Visst, på folk det. Som inte kan liksom outsourca. Men jag tror också att det är så här, att det är helt omöjligt, det är som att klassrum. Ja, precis, men jag tror också typ att det är helt, jag tror också att konservativa USA typ vet det, att det är omöjligt, att det är no way back på något konstigt sätt. Alltså för att så som samhället är organiserat idag, det är liksom, det går liksom inte att gå tillbaka till det här. Men jag tror att det är vilja, jag tror inte det är liksom ens religion. Jag tror att folk jag tror att de konservativa männen vill att det ska vara som... Alltså det är liksom de vill hogga det roliga och göra att kvinnorna stänger dem i en hage i stort sett. Ja, ja. Det är liksom inte bara, det är liksom en plan. Ja. Alltså det är en, vad heter han, Justice Alito, det är det han vill. Ja, precis. Men jag bara liksom... menar att jag undrar om det liksom, alltså är liksom praktiskt möjligt, för att de menar. Ja, men det, typ det, så här, det har ju börjat. Ja, men det har börjat med, jag menar att så här, jag vet inte. Nej. Alltså typ att det finns så mycket, alltså bara det du, alltså nu det är klart att det, eller liksom så, men att det bara är liksom en, på ett sätt även för dem en skräck, alltså en väldigt orealistisk skräckvision liksom, för det kommer ju affekta också deras, alltså jag menar nära och kära och sådär, att det liksom, jag menar någonstans. Så liksom, det är ett ideal faktiskt. Ja, okay. Och det är så intressant, för att man har liksom inga argument för det som du säger egentligen. Det är ju mycket bättre att ha abort. Ja. Så att det är därför man håller på så mycket med Gud och sånt där, som är typ som att så här spökhistoria. Alltså det är liksom väldigt så mycket den typ av argument att så här,
Spökhistoria, det är jättekul. Ja. Men jag hörde ett jävligt intressant, en intressant podd som pratade om varför liksom abort hade blivit förbjudet i USA, eller vad som var liksom den, så här, för först var det inte förbjudet. Nej. För att abort har alltid funnits i alla kulturer, och det har alltid varit, funnits teknologi kring det, fast inte särskilt säker eller effektiv abort såklart, men liksom ja, metoder för att så här, fördriva foster har funnits överallt alltid. Ja, men då enda var som det funnits. Precis, men, på, men när liksom läkarkonsten började utvecklas, då var det, alltså så här, det här kanske var typ i Grekland eller whatever, då var det så här att läkare skulle inte heller operera. För att man, det var så osäkert att operera. Så att läkare var också så här förbjudna, eller liksom det stod typ i läkarkoden så här, typ att man ska inte operera, för liksom det är att skära upp och så här, göra kirurgi helt enkelt. Mm-hmm. Det var så pass farligt på den tiden. Så det var liksom typ så här, jag vet inte vad, 80-90 att en dag liksom, procent. Nej, men typ så här, om man skär i någon. Oh, just. Så därför så var det också så att man inte ska göra abort. Alltså sån abort att man skär just och tar det ut. För att då liksom det är för stor så här liksom så, alltså det sysslade inte läkare med. Så det var liksom en, och därför blev det outsourcat till så här en annan kategori som är så här, det finns ju till och med namn för det, med kvinnor som jobbade i Ryssland finns en speciell term för det, jag kommer inte ihåg vad fan hette, men liksom det är typ en, alltså typ människor som jobbade som fosterfördrivare. Så det var liksom en egen, det var typ en slags så klok gumma typ som visste man gjorde det. Och det var liksom en egen, så här, om man behövde det så sökte man upp den personen i samhället, inte läkaren. Just det. Och då hade de en ganska effektiv så här, fosterfördrivning som de hade olika metoder för att göra. Men det var ett kvinnodominerat fält. Då på 1800-talet så ville man professionalisera medicin och göra det mer... De männen ville ha patent. Ta bort häxstämpeln. Ja, de ville ta bort häxorna. De skulle inte få, alltså ingen annan skulle få utöva medicin, bara de. Mm. Så då tog de bort alla så här... Det var också mycket då kanske folk som tillhörde fel etnicitet. Alltså typ så här en... liksom en medicinkunnig person i ett community som inte hade en läkarutbildning men som hade körde sin alternativa medicin, eller kvinnor som var barnmorskor och höll på med de här fosterfördrivningsmetoderna och sånt. Alla de skulle förbjudas och tas bort för att män ville ha mer vad heter det, att läkekonsten skulle bara kunna utövas av dem. Och, det var, och då i den vevan, det var de höll på att lobba jättemycket för att just abort skulle förbjudas. Och det handlade inte direkt om religion enligt den här teorin, utan om liksom, vad heter det, att pissa in ett revir kring vilka som får göra liksom utöva medicin. Och just att utesluta kvinnor också från att utöva medicin. För kvinnor har ju utövat medicin jättemycket, men de fick inte vara läkare under en lång period. Men då var ju de, utöver de medicin på andra sätt såklart. Men då ville man ta bort dem från liksom... yrkeskåren helt enkelt. Och det här var liksom ett av dem, en av de sakerna liksom. Så det var också ganska intressant faktiskt. Mega intressant. Och sen kanske man säger att det handlar om Gud, men det är liksom lite så en efterkonstruktion. Ja, verkligen. En teaser är att jag tror Gud älskar abort. Ja. Han älskar Gud, jag ska prata människan. Okej, men nu vet du, ja. Men folk vill att vi ska prata om höstmordet, men du har inget, eller? Okej. Jag har fått ett DM. Ja, du har fått ett DM. Jag har faktiskt inte ens tänkt på höstmordet. Jag fattar inte ens vad jag har, för du, jag bara tänkte så här, vad fan har jag gjort i sommar? Jag kan liksom inte ens komma ihåg vad jag gjort i sommar. Jag kan inte ihåg någonting. Det jag tänkte, jag vet inte om jag har rätt, men det jag tänkte var att man går väl tillbaka till att imitera tider som liknar den tiden. Liksom, vilken tid liknar det här från historien? Då skulle jag säga 90-talet. Mm-hmm. När det var så finanskris. Mm, mm. Då tänker jag att grunge kommer nog tillbaka. För att jag tycker att det fulaste som finns är att vara fin. Just det. Visst är det fult? Du har haft den här spaningen. Du har ju för fan en spaning om höstmålet som du sa till mig innan. Jaha. Att du sa att vara inne, att vara nerklädd. Ah. Alltså att preppy är ute. Ja, ah, just det. Oh, ja. Den kan jag faktiskt säga till dig. Säg den nu. Tänk att jag har... Folk, vad tror folk om oss att vi umgås och spanar ihop? Vi brukar faktiskt inte göra det för att prata om andra saker. Men just det.
jag har en jättestark spaning som är rest in peace, allt som heter preppy och konservatism. Alltså det fulaste som finns är pärlor. Känner du inte det? Kan du inte känna vad jag säger i kroppen? Kanske inte, du behöver inte, jag ska inte tvinga dig. Jag tycker det är fint. Jag vet, jag glömde det. Men den här grejen att... För så länge liksom det har varit en lek... Alltså, jag ska verkligen koncentrera mig och försöka säga vad jag menar. Det mest otrendiga som finns är pengar, skulle jag säga. Det är det jag menar. Pengar är det... Nu, innan visste det och vi levde i det. Men nu är det liksom... Pengar är det smutsigaste vi har. Ja. Det är det pissigaste, äckligaste. Ja. Som det mest liksom dekadenta vi har. Ja. Så är det pengar. Mm. Mm. Och innan så har man kunnat liksom leka med pengar. Ja. För att det också varit kul. Mm. Men nu är det som att vi ser liksom med hela liksom kraften, till exempel, om man ska bara sammanfatta Ryssland och Ukraina. Mm. Det slutar ju inte för oljan och gasen. Mm. Det är pengar. Mm. Och hela miljökatastrofen. Jag kan inte sammanfatta världsläget, men det är pengar som driver den här smutsen. Mm. Mm. Och vi har kommit till ett världsläge där, det liksom, där man också känner av liksom inflationen och allt sånt där. Att det bara är en liksom, att det bara är papperslappar typ. Nej, inte att det bara är papperslappar. Okay. Men det är också en konstig grej tycker jag, att det bara är helt som att det är lite sån stämning att det liksom det hade inte några pengar alltså, så. Ja, så är det ju. Och, men också att man känner av liksom att man lever det konstiga med allt bara. Ja, men man alltså det är bara några kvarter bort den här bostadsbubblan, så tycker jag det känns. Oh, shit. Ja. Och då är det liksom som att det är inte så kul då att leka den maskeraden, att så här, för att om jag skulle leka den maskeraden, alltså jag, om jag ska liksom leka att se, om jag ska klä mig till exempel som man, folk klär sig på en jott innan, så känns det kanske som något härligt, kanske från 60-talet eller 80-talet eller liksom Wall Street eller liksom något sånt där, men nu känns det bara som en liksom en torsk som knullar en hora på. Ja. Jag bara känner så här att att jag tror på en antirörelse och det tror jag kommer avspegla sig i modet på alla sätt. Jag tror också det kommer vara ute med typ märken och innerstan tror jag ut också. Jag tror allting som jag tror att jag tror det kommer bli modernt att säga nej till allt som driver det här runt. Jag tycker det är så kul med märken, för att jag ser sig eller alltså, som är, nej men jag tycker alltid att man ser märken på så här en sexåring som har så gulligt. Eller typ en kanske en jag förstår vad du menar. Ja, det är skit som en uteliggare som har sån Balenciaga. Alltså typ att det är alltid så med såna märken. Alltså jag menar, där jag bor är det alltid så. Man bara ser så här, människor som är liksom totalt liksom, utanför det ekonomiska systemet har alltid sådana saker. Men alltså de är ju, det är ju inte de kanske riktigt och så, men liksom att de, att liksom, det är alltid någon som samlar burkar med sån Balenciaga-sak. Alltså så där det står det. Jag vet inte, att det är något konstigt med märken, för de... vandrar ut så snabbt i samhällets utkant på ett konstigt sätt. Oh, right. Och så vet man inte vad det är. Det är något nästan vackert med det på något sätt. Det är liksom man ser de där konstiga bokstavskombinationerna på helt andra platser. Så här, liksom på typ en soptipp bredvid en mås liksom, där de ligger och har däckat, eller någon som är fyra år gammal, eller någon som är, liksom, är helt väck, och samtidigt jag vet inte. Ja. Nej, men jag fattar vad du menar. Det är typ om det är typ poetiskt. Ja, det är lite poetiskt, exakt. men för jag tror typ om en snabb sammanfattning, tror jag inte så här. Men okej, först var grunge inne på 90-talet och sen så blev R&B inne, och det öppnade upp för liksom att att kunna duscha igen och sminka sig typ och ha kanske långa naglar och stringtrosor. Mm. Och sen öppnade det upp för typ vara finklädd och typ öppnade det typ upp för att vara så här ha så här tenniskläder och typ så här ridkläder och sådana saker. Men nu är vi tillbaka till liksom där grungen började som ett slags hat. Dels liksom att det var så här,
recession och sen så dels att det var så här, reaktion på 80-talets liksom juppis. Mm. Och jag tror att det kommer hända igen och jag tror liksom att det alla med pengar kommer att anses typ, jag tror den här, så här pengar luktar illa, eat the rich. Jag tror det kommer få en slags revival. Mm. Men det här är bara en spaning. Jag vet inte om jag det tror jag kommer märka sig kläderna. Därför tror jag det är inne och typ ha kanske paltor på sig. Ja. Gud, vad intressant. För jag tycker liksom att förutom den här stora grejen att folk har varit preppy eller liksom haft märken och sånt. Så har det liksom funnits en... Hur länge har man haft det? 20 år? Nej, men 30 år. Ja, precis. Men förutom om man säger de senaste åren, ja, så liksom en annan jättestor trend har ju varit det här att folk har på sig träningskläder, tycker jag. För det, så, det finns inget annat, det finns inget som kvinnor har på sig mer än ett par sådana stronger tights. Just det. Det är det enda kvinnor har på sig. Just det. Så liksom, om man tittar omkring så har alla kvinnor det. Och kanske så här en, liksom att, och kanske också lite så här mjukisbyxor, munkis. Alltså det har varit lite sån grej kanske. Mjukisshorts har ju varit stort i sommar. Jag har inte sett någon, men jag fattar, det kanske det är, ja, så. Precis. Det kanske är gråa jeans, kanske liksom en palett av typ så här lila, duvblått och grått. Snyggt. Jag vet inte. Men det är den träning där jag vet inte vad jag tror om det. Nej, för det känns lite som att alltså verkligen så att kvinnor som inte, alltså man vet att den här kvinnan har inte liksom sprungit de senaste 5 åren, men har ändå på sig såna tights. Ja, det är jättetrendigt. Precis, det är jättetrendigt, om man ska säga. Det är liksom, det är ett väldigt liksom, det är ett, så här, ett typiskt plagg för vår tid. Det är det. Men det är ett segment som jag liksom inte kan relatera till. Nej. Alltså varken på det ena eller andra sättet. Jag menar mer vad man har på fest. Just det. Men till vardags att den nästan har bytt ut jeans typ. Ja. Men alltså, jag menar, jag är rätt så positiv till det. För jag tycker, eller jag fattar varför man har det. För det är fett sexigt typ. Med? Alltså såna tights. Alltså det är ju typ en röv-enhancing liksom grej. Man har, det är ju typ som att vara naken. Det är verkligen alltså, det är man ser ju exakt hur någon ser ut naken. Det är ju det som är liksom, det är väldigt så här, sexigt att ha det. Jag tror det är därför alla har det. Ja, det tror jag också. Och ofta är det ju så här typ, de är typ skurna på ett sätt som ska typ så här lyfta upp på olika sätt så här, så att man blir ännu snyggare när man har dem. Man är ju snyggare än om man inte skulle ha haft, alltså man skulle vara naken typ. Just det. Just för också det. Att man är helt täckt av tyg. Ja. Nog om det. Jag hade en, jag funderar på en sak som jag hoppas kommer tillbaka. Om jag ska säga en trendspaning eller en spaning. Vårt fruktansvärda jobb att hitta spaningar. Nej, men en sak som jag tänkte men på var... Jag fattar inte, tights kommer det vara? Jag frågade dig om jag vet inte. Ja. Nej, men jag funderade på, alltså jag bara tänkte när du sa att det skulle vara mer in att vara så här... Men det kanske är någonting annat än det du pratade om, att ha så här mer liksom paltor. Men är det att ha så här liksom gympadojor och tights och en munkis typ? Och en keps? Nej, för det är något annat. Ja. Jag tänker med jeans. Mm. Alltså jag tror att det här är värsta mode. Det är fruktansvärt mode, för jag tror att det är liksom, man måste vara så snygg själv. Ja. Jag tror smink kommer vara jätteut också. Mm. Man måste vara jättesnygg själv bara. Ja. Och på sig säckväv och denimtyg. Just det. Och gråa gympaskor. Nej, men jag tänkte på en sak, en spaning om vår samtid som jag också tycker är lite så konstig. Jag undrar om den kommer att ändras, men det här är verkligen bara magkänsla också, så jag vet inte, har inga argument. Men att jag kollade på lite på den här tv-serien Stranger Things, som jag inte har sett innan. Alla människor har redan sett den, så det spelar ingen roll. Men vad jag skulle säga om den är att den utspelar sig på 80-talet. Ja, och då är det liksom så här, IT och sånt. Ja, precis. Ja. De har liksom då... så här 80-talskläder. Ja, jag såg första, jag sett det för länge sedan. Ja, precis, exakt. Det är liksom, det finns flera säsonger, ja, så nu det. Kanske det finns en ny säsong, jag har ingen aning, men i alla fall det som jag slogs av är liksom att man tittar på det och det är så här, okej, de har 80-talskläder, de spelar liksom 80-talsmusik, de har liksom typ såna 80-talsteknik som någon slags telefon och sådär. Men sen, och allt det här finns inte längre liksom. Men en sak som verkligen också var en tidsmarkör var att det fanns coola personer och nördar. Och nu upplever jag att vi lever en tid där coola personer har försvunnit och det bara finns nördar. Mm. Alltså, det finns bara töntar.
Alltså, då, så himla rolig spaning. Men, liksom, det finns 100% töntar nu för tiden. Det finns inte en enda cool person. Och så att man saknar dem. För det finns liksom en elak mobbare som super och knullar och slår en annan och sådär. Men bara den personen finns inte längre. Den existerar inte på någon skola. Den existerar inte i populärkulturen. Den existerar inte liksom... Det är för att nördarna har liksom helt tagit över. All statistik visar också att ungdomar super, inte knullar, inte knarkar, inte så här. Eller jag menar, de knarkar, men de är liksom töntar som knarkar. Jag kan inte beskriva detta på något annat sätt. Jo, jag förstår exakt. Ja, men det är liksom, det beta människor allihopa och alfa har försvunnit. Och jag vet inte vad de är. Men grejen är att personer som idag är liksom oironiskt de mest kända och mest älskade personerna i Sverige. Jag tycker kanske Benjamin Ingrosso. Alltså ingen tjej alls, men det är en väldigt så här, töntig person. Och på vår tid så hade... En sån person, alltså på 80-talet så hade en sån person varit ansedd som töntig av en grupp i samhället. Men nu är det inte så. Utan nu anser alla i hela samhället att det där är liksom, den där tönten är det bästa vi har. Och det tycker jag är så himla konstigt för att det är så himla, det är så otroligt töntig person. Men det gör ingenting. Alltså jag säger inte att det är något fel, jag bara säger som en spaning att, att det är, finns bara töntar. Sen ett annat var töntar thrivar är på internet. Och att liksom det är så töntiga saker på internet så att jag tror inte mina ögon varje sekund jag kollar på typ så här, hur töntiga människor som inte skäms för att de är töntar och bara thrivar som töntar liksom lägger ut så här, alltså det finns ju liksom en skala, men till exempel mina barn tittar på så här, kanske helt vuxna människor som liksom leker med Lego alltså filmar alltså så töntiga människor så att Jag tycker det är ett under att de har passerat skolgången utan att bli mördade av mobbare. Men det är för att det finns typ inga mobbare. Det finns inga coola. Därför har de här personerna kunnat leva och bli vuxna. Och sen bli liksom världsberömda youtubers som typ så här leker med Lego, leker med gossedjur. Leker med liksom, eller kanske bara så här... Eller är jättetöntiga. Det är väldigt, väldigt konstigt för de har liksom, ingen har stoppat dem. Nej. Och det vi lever i nu, att det bara finns töntar. Så det undrar jag också bara, vart är coola människor någonstans? Mm. De har slutat finnas, det är jättekonstigt. Men jag läste en intressant grej om det där i Dagens Nyheter. En skribent som heter Sonja Hedstrand som skrev om att det där du beskriver har hänt i konsten också. Fast hon använde inte ordet tönt, hon använde ordet... Att konsten liksom har slutat vara utmanande. Att innan så var konstens liksom jobb att chocka. Mm. Och typ så här... Ja, men tänk dig den här typen av 80-talsscenario. Typ, det är en konstnär. Och så kanske han kanske så här runkar. Absolut. Alltså du fattar vad jag menar. Ja, visst, det är absolut. Att vara typ en men jag kollade på en installation som var en tjej som så här smetade in sig själv med bajs. Ja, men, alltså det var ju så här en installation. Ja, men det kanske är 15 år sedan. Ja precis. Mm. För det händer inte nu. För att, då skrev hon faktiskt en rätt så intressant grej om att konsten har blivit... jag minns det här från huvudet. Men att den har slutat ha en chockande roll. Liksom den har slutat att vara anti-etablissemang. Utan istället har den fått en enda uppgift. Och det är att gå minoriteters ärende. Mm. Så som att den vill liksom... den har bytt liksom sitt öga typ. Den har bytt sin avsändare. Så den ska alltid vara... Alltså om man säger att man vill ändra samhället. Mm. Det kanske den runkande konstnären vill göra också. Han kanske tycker att samhället är för borgerligt. Mm. Eller någonting. Mm. Eller för liksom någonting. Mm. Men nu så är det typ så. Om man vill ändra samhället så tar man rollen av... liksom... Jag menar ingenting med mitt exempel, men säg en same liksom. Mm. Att man liksom går liksom via en same som ett subjekt mer. Mm. Och liksom sätts in i samens situation. Mm. Mm. Och på det sättet blir den aldrig aggressiv till exempel. Nej, konsten. Apropå att de har avskedat en person... Eller inte apropå, men samtidigt så var det som att de har avskedat The Head av Dokumenta, den här... Okej, okay. I kassa eller precis som var i kassa? Eller, ja, precis. Eller, för okay. Men då hade de visat ett antisemitiskt verk. Mm-hmm. Och innan på 80-talet var det ju så här, Dick Eriksson... Alltså det enda folk gjorde var att rita antisemitiskt... Hakors. Eller vad som helst, för att liksom berätta... Mm.
Det var ju en i Sverige som gjorde det, som var, fanns en debatt för inte så länge sedan, kanske 8 år sedan. Det var någon i Göteborg som gjorde ett jättestort hakkors. Ja, men jag säger inte att jag tycker det är bra med hakkors. Jag bara säger att innan så gjorde konstnärer ofta hakkors. Absolut. På ett sätt som... En basic bitch gjorde verkligen ett hakkors. En basic bitch gjorde ett hakkors för att publiken skulle vara... I publikens reaktion skedde också konstverket liksom, som en slags studsande spegel. Så här, vilka är vi? Och sådär. Och sen så, men nu så anses det som mer... alltså, typ, det får man inte göra, så blev avskedad bara. Mm. Och att det är liksom också ett exempel. Jag vet inte om hon nämnde det här, men jag tänkte på det. Ja, men det här är liksom ett exempel på att det kan bara vara lam konst. Mm. Jag hörde, det var en tjej som berättade för mig som hade varit där i Kassel på Dokumenta, och just att, att det är tydligen för att allting där i år, att man hade typ låtit typ aktivistiska kollektiv från tredje världen var curators, så de var curators och gjorde alla sakerna, alla utställningarna liksom. Så det är precis det du pratar om liksom, att man låter, alltså man gör det till en arena för kanske liksom aktivister i Indonesien som kämpar mot en regim eller sånt där. Men då berättade de till exempel att ett konstverk var så här, typ att en hade skrivit upp en lång lista på massa namn på så här flyktingar som hade kanske dött i någon gränskonflikt någonstans och så. Så var det typ så här 5000 namn eller något liknande, så var det verket liksom sådär. Alltså att jag bara menar att det är liksom en... Ja, men det är ju vad publiken redan tycker. Ja, precis. Det tycker jag är intressant, att det är så här, det är... liksom en gemensam känsla av så här, det här tycker vi, tyckte det var fel när vi kom in genom dörrarna till konsthallen, och vi tycker det är fel, de tycker det är fel i konstverket, och vi tycker det är fel när vi går ut. Alltså det finns liksom väldigt lite alltså själva konsten har liksom ingen uppgift att vara så här skaka om. Nej. Utan det liksom följer med, mer bara så upplysa om det, men eller hålla med, eller krama om typ. Ja, precis. Eller liksom typ att så här, jag ser inte att det är fel också. Nej. Nej, men precis, men också typ att i sin värsta tolkning av detta så blir det bara så att typ en outbildad journalist, alltså förstår du, att det typ någon gör vad en journalist brukade göra, fast det är typ en journalist utan journalistutbildning. Alltså typ så här, liksom att det är någon som bara har gått konstfack som typ skriver om en sån konflikt. Och det kanske hade varit bättre om typ en person som hade en bättre utbildning hade gjort ett grävande reportage om det, än att titta på det så här. Jag menar inte, för det är klart att man i konsten, i konst kan belysa någonting från ett annat håll än vad en journalist kan. Och liksom öppna upp så här en kanal till kommunikation och förståelse av någonting eller bla bla bla, på ett annat sätt än vad liksom en vanlig journalistisk sex kan göra. Mm. Och det är där konsten kan bidra med något annat. Liksom. Mm. Men i detta fallet, till exempel med de här namnen, så känns det som att så här, eller vänta, att det bara är då liksom en ja, men nästan en så här mindre fullständig förklaring än typ så här, kanske en dokumentärfilm om den här konflikten, eller ett undersökande reportage om den här konflikten hade kunnat vara. För det här är liksom bara en emotionell, nästan ett väldigt också så här, ett väldigt stängt rum, typ där man bara går in och blir så här blåslagen av känslor, vad hemskt det här är. Men det finns liksom ingen så här kontextualisering eller förklaring eller liksom något, alltså så här, eller liksom, eller vad som säger, analys eller någonting, utan det är bara det där, kolla vad hemskt typ. Och det är inte så bra. Nej. Det jag kommer att tänka på när jag läste om det var i att jag liksom gjorde en parallell till litteraturvärlden. Jag tänkte på vår allra första podd, pratade vi väl om Stieg Larsson? Mm. Eller var med vår andra podd kanske? Mm, jag tror det var allra första. Ja. Jag vet att andra avsnittet handlade om filmen The Hobbit. Ja, okej. Okay. Det är att jag såg om den nu och jag hade helt glömt den. Men så det var liksom som att se en helt ny film. Ja, vad kul. Vi kan återkomma till den. Nej, men jag tycker väl som att Stieg Larsson, hur han är som författare, att han liksom känns så, jag menar inte, jag hoppas inte han blir ledsen om han hör det, men jag tycker inte han är så trendig nu för tiden. Nej. Men han var också så här, som en sån, det trendigaste, alltså hetaste man kunde vara, för att han använde sig av metoden att inte vara läsaren, utan han använde sig av metoden att chocka läsaren. Och Oscar Wilde skriver om det här, och Dorian Gray, det har liksom varit så här konstnärens roll eller författarens roll. Men nu är det liksom som att så här,
jag vet inte, det är som att man inte vill hålla upp det som är liksom, alltså till exempel att skriva i jag-form om pedofil. Det går liksom Nej. Utan istället måste man göra någonting som känns skönt. Alltså jag har, det är så flummigt allting, men jag upplever en vibe shift någonstans med det här. Som jag, och jag kan typ sakna det, för att var annars ska man göra det? Vilken plats ska man, apropå att Freud och sådär, var ska tabuna finnas om de inte ska finnas där? Precis, men jag tror det är väldigt, väldigt svårt, för det är liksom så här, så svårt. Också någonting som är det där med att chocka via konst. Liksom. Mm. Alltså, jag menar, det är en jävligt stor diskussion, men det är också så här typ att det är så... det är liksom en institutionaliserad sak att chocka via konst som alltid sker på samma sätt också. Så liksom folk som gör det... alltså jag menar, jag fattar också att man blir trött på att så här, försöka göra det. Ja, det är ju väldigt ja. Så här, det blir, det är också väldigt så här konformt hur det sker alltid. Och att det är bättre ju mer chockerande det är, eller man ska säga. Just det. Det liknar på lite satir lite grann, så här, det är att det är bättre ju, eller jag vet, alltså så här, typ, men jag tror det som är svårt idag är att det är så himla så här förvirrat politiskt läge. Och svårt att göra en bra analys eller peka ut en riktning eller sådär. Att det är svårt att veta vad det är man ska säga. Liksom. Men jag tror det är det som är att man tar till någonting som känns säkert. Som är så här, vi vet i alla fall att det är fel att de här människorna har dött till exempel. Eller något sånt där. Just det. Men liksom vet inte någonting annat. Nej, det är väldigt här, komplext är det ska, ja, exakt, och svårt att kanske bara hålla, liksom, spegla. Men det är det, den, alltså Ruben Östlund har ju, apropå satir, han fick ju den kritiken i, jag har inte sett hans senaste film. Men han fick den kritiken i de snobbiga tidningarna, vad heter den franska? Le Monde och Guardian. Att just på grund av den här med satiren så här att, för jag tror att han försöker chocka liksom, eller visa upp en spegel av liksom, vad dekadent allting är, men att då är de så här, men han gör det med liksom, för grova penseldrag, det här är vulgärt, det här är inte en värdig vinnare, för att liksom, han, det är så otroligt okomplext i en komplex värld. Och det tycker jag liksom är intressant kritik. Att så här, det går nästan inte att bara säga att de är onda och de är goda. Och typ, det här handlar väl så här, modevärlden är dålig. Eller så här, rika är dåliga, det jag sa innan. Men liksom, för att det blir för brett. Liksom. Du kanske vill ha min bok? Gärna. Okej. Då får man den? Jo, då ska du få en rabattkod av mig. Wow! det var inte dåligt. Nej. Du, nej, men jag tänkte att vi har känt varandra ett tag. Du får det. Nej. Men för att vi är så nära vänner så ska du få ett signerat ex. Wow. Och vet du hur du gör? Nej. Kund, alltså du, anger koden kroniskt. KRONISKT i versaler. Ja. Min bok heter Det är kroniskt. Mm. Det handlar om tid och minnen och sånt där. Mm. Och kärlek och sex. Men man anger koden kroniskt som ger 20 kronors rabatt på ordinarie upplagan eller signerade. Och den gäller till 15 augusti. Gud vad bra. Tack så jättemycket. Man går då in på typ en internetbokhandel. Kanske. Från Bokus. Bokus. Mm. Och där skriver man kroniskt på skånska. Kroniskt. Mm. Som rabattkod. Gud vad kul. Mm. Let's do it. Next story. Har vi också som vanligt. Erbjudandet för Nextory, den här ljudboks- och e-bokstjänsten man kan ha på mobilen till exempel, det är då att man kan få det i 45 dagar gratis. Och det gäller både nya och gamla kunder. Så även om du har haft Nextory avinstallerat det, så kan du liksom installera det igen och få 45 dagar gratis. Det finns ingen bindningstid, det finns ingen uppsändningstid, så du kan gå in sen och avregistrera igen om du vill. Gå in på www.nextory.se/varg45. Och... vad kan man säga om Nextory, Caroline? Jag kan säga att det är så skönt med Nextory att, ja, men att man kan, när suget efter en bok sätter in, så bara börja bläddra. Just det.
Absolut. Till exempel? Ja, till exempel. Det faktiskt handlade mig i somras. Ja. Jag pratade ju innan sommarlovet om att jag skulle läsa några böcker. Och då till exempel var en av dem jag ville läsa var Doris Lessings Det femte barnet. Den finns på Nextory. Nextory. Och det är liksom inte en dålig bok. Det är absoluta motsatsen till en dålig bok. Mm. Och den rekommenderar jag varmt. Varför? Det är liksom en enormt välskriven, insugande historia som är till synes enkel, en enkel berättelse. Det handlar bara om ett par som är jättelyckliga, som får 4 barn. Alla barnen är jättesöta, allting går jättebra, de bor i ett gammalt vackert hus, allting är toppen. Sen får de ett 5:e barn och det är ett barn som mamman inte tycker om. Och de känner att barnet är något främmande och det barnet förstör hela familjen genom att vara... Det är som en skräckfilm, för det är lite grann det man är rädd för kanske som var gravid. Alltså jag tror det är väldigt så här igenkänning om man är en mamma, kvinna, typ att så här, liksom att kommer det nya barnet förstöra allting i min familj? Typ? Mm. För att det är så här, en slags skräckscenario att det skulle kunna bli så. Så är ju bra skräck, liksom att det är så här, det är något som är väldigt en skräckfantasi man kanske redan har, typ så här, ska allt bli förstört av någon nu, liksom, eller så där, liksom, eller att det blir ett hot på något sätt, ett nytt barn mot den lycka som existerar, och ett hot mot de barn man redan har, kan det nya barnet förstöra för dem genom att ta tid och allting så där. Men detta är ju då uppskruvat. Men det som är bra med den typen av skräck tycker jag är att det är så close to home. Att det är typ som att, nej, det är inget spöke, nej, det är inte ens mörkt ute. Det här är bara en vanlig dag i ett liv. Precis, så liksom, exakt. Det är otroligt. Så det handlar ju väldigt mycket om så här moderskap och liksom, vad ska man säga, förbjudna. Alltså, kan man liksom läsa den på jättemånga olika sätt. Mm. Så här, kan man läsa det som en allegori av förlossningsdepression. Mm. Att hon får inte känner kärlek för det här barnet som hon gör för alla andra. Det är en tolkning, eller är en annan tolkning är liksom att... Eller jag vet inte. Man kan liksom läsa den på massa olika sätt. Är det arv eller miljö? Alltså typ, är det att hur de behandlar barnet som gör att barnet blir annorlunda? Eller är det att barnet var annorlunda och förstör allting? Alltså det är liksom väldigt... Alltså det är en väldigt så här komplexa, jätteintressanta frågor. Verkligen så här super... Alltså som till synes bara en jätteenkel, otroligt insugande, spännande, välskriven berättelse. Fast som sen vecklar ut sig ett sånt totalt obegripligt enigma. Så här, vem har rätt, vem har fel, vad var det som hände, vad handlar det här om, vad betyder det? Ja. Liksom allting det där. Och just att det handlar om något som är så jävla... Man kan också läsa som en pro-choice-bok. Nej, jag ska precis, <verkligen. laughs> föra bort. Nej, men exakt, det finns faktiskt folk som har tolkat det som det, för att hon själv var ju väldigt så här, kommunistisk och mot, hon lämnade sina egna barn, hon var mot kärnfamiljen och sådär, och hade liksom en helt annan politisk åsikt. Den här handlar om en väldigt borgerlig familj, det handlar om en kvinna som vars liksom lyckodröm är att leva konservativt, och så handlar det om hur det är typ, alltså vad ska man säga, omöjligheten. Ja, eller typ så här, vissa har trott att det var tolkat det som en så här kritik av drömmen om borgerlig kärnfamilj, lycka, att den drömmen det är omöjlig. Det är ju på ett sätt, är det bara så här helt faktiskt. Precis, men jag upplever inte att, eller vänta, jag tror inte så mycket på den tolkningen. Jag upplever bara att det är liksom en slags tillspetsad beskrivning av moderskap. Liksom. Jag tycker den också liksom tröstande. Nej, jag bara menar att det är jobbigt att ha många barn, det är det jag menar. Ja. Att det är liksom så, precis. Typ som att om Knausgård inte skulle fått en 4 så kanske de skulle vara ihop. Alltså jag bara menar så, a matter of fact, så, 5:e barnet. Precis, det handlar liksom om, ja men precis, exakt, verkligen. Erbjudandet är 45 dagar gratis, nya gamla kunder, ingen bindningstid eller uppsägningstid. Gå in på www.nextory.se/varg45. Så tack så mycket Nextory för att ni är med och gör den här podden möjlig. Mm, tack Nextory. Jag kom inte på en sak till som jag tror är inne, läppglans. Tack. Jag tänkte på att precis när du tog på det så tänkte jag så här, det är en sån grej att ha så glansigt läppstift, eller hur? Alltså typ ett som ser ut som glasyr typ. Alltså genomskinligt glasyr. Ja, jag hoppas det. Okej. Okay. Det var det för den här nu sparkar vi igång hösten. Gänget. Mm. Kul att vara tillbaks.
Kul att vara tillbaks. Kul att ni lyssnar. Ja, vi hörs om 2 veckor. Okej, ha det så bra. Hej. Hej. Du har lyssnat på en podcast från Aftonbladet. Ansvarig utgivare är Lena K. Samuelsson.